Just det. Det är så. Shit, vad smart jag är. Som ni ser är jag tillbaka. Och typ senaste videon jag gjorde var en typ Marit bloggar eller en liten video. Jag har ingen aning. Men idag ska vi spela lite FIFA 18 som är här. Som ni ser så har jag mitt Ultimate Team nu som jag har fixat. Och inte för att spoila, men kommer ni snart det. Det är riktigt roligt med resan, ja. Jag vet inte varför. Men det är chill söndag annars. Skolan är igång bland mina videos, som sagt. Jo, men som sagt, resan är ju... kommer ju vara... eller är ganska kort i år. Tyvärr. Det är ju lite sen ju. Men annars är den ganska rolig. Idag ska vi göra någonting som alltså själva jag inte brukar göra. Som jag inte är så van vid. Jag brukar faktiskt inte göra turneringar. Men i med Sverige var 8-0 igår. Så ska jag göra en serie som kommer heta typ Sveriges väg till VM. Och ja. Anpassa turnering. Vi klipper till jag är färdig med den. Så ja, då var vi tillbaka med grupperna. Och ganska bra resultat. För Sverige, för svenskarna. Som ni vet är, om ni inte visste det, så är det, finns det tre nya landslag. Island, Saudiarabien och... är Saudiarabien? Jo, det måste de vara. Och de... Nya Zeeland. Ja, det är klart att de också får vara med. De vill också vara med. Och jag märker att ni kommer väldigt teoriskt nu. Så jag fixar det. Vi slipper. Ja, i gruppen har vi då Island och Sverige och Saudiarabien och Portugal. Portugal är sämst i världen. Så vi ses när jag har fixat. Gruppen är igenomgådd. Och vi har inte kameror. Island, Sverige, Saudiarabien, Portugal. Och idag ska vi spela... hur många matcher? En match. I denna videon ska vi spela en match. Jag kommer att göra. Så idag tror jag kommer göra två videor. Vi kör bara Portugal nu. Eller? Först ska vi i alla fall gå till truppen och kolla vad vi kan sätta ihop för fint lag. Det finns några goingar. Granqvist, Forsberg, Toivonenberg. Sebbe ska vi ha. Jag tänker att Toivonen är nog kom. Han kan ju spela istället för Ekdal, för Ekdal är jättedålig. Nej, det är inte. Han är jätteduktig. Nej, jag gillar inte riktigt Ekdal. Vi kör så här. Då har vi varit Sverige samlat inför Portugal i första matchen. Vi har så att vi spelar en match per episod. Denna gången är det Portugal. Sveriges VM-premiär. Kom igen nu, Sverige. Jag har... jo, sen pass 5 minuter. Jag kan spela på proffs. Men då blir det typ... 3-2 för motståndarna. Det är roligare att vi har chans. Sen proffs och roliga, intensiva matcher. För 18 faktiskt. Kom igen nu, Sverige. Den här övningen. Jag förstår inte alls syftet med den här övningen. Passar rätt, ja. Men allting stannar efter en pass. Men då kör vi. Portugal, Sverige, VM på Portugals hemarena. Typ, tror jag. Nej. Ja, bra. Lindelöf.
Ursäkta om ni hör kontrollen. Det kan vara störande, men... Offside på andra Silva, så att... Det är väl nice. Ska vi låta granen ta straffar också? Det viktigaste. Det är så roligt att han fick göra 2 mål i granen. Alltså Granqvist, gammal helsingborgare. Hon inte visste det, så jag... Helsingborgare. HF fan allt. HF som det går väldigt dåligt för just nu. Men annars... Är ju... Jag spelar inte i HF, jag spelar i Eskilsminne. Men vi har så paus nu typ. Kom igen Sverige! Ja! Just det, Gudetti har blivit flintis. Skjut! Aj, bye. Det där ska vi kunna få in ju. Den ska vi kunna få in. Inga jättefarliga lägen förutom Bergs mål precis, så det är en öppen match. Gudetti ser inte lik ut. Alltså, han ser inte klok ut på FIFA 18. Han är ju... Han är inte lik. Han var nästan likare hur han ser ut nu. På FIFA 17. Så dåligt har de gjort honom den här gången, tycker jag. Forsberg med det där. Har inte Portugal en bättre målvakt? Eller just det, jag kom på att det var Ronaldo som gjorde Portugal. Och nej, har inte varit jättebra på sistone. Det är ju Real Madrid väl. Han har ju knappt fått spela heller. Ja, det Ronaldo gjorde var inte okej. Putta domar, nu var det ganska länge sedan, men... Det var ingen som jag spelade in, så att då får det vara så. In med bollen mot Gretti. Ja, det var bra. Bra Sverige. Rolig match hittills, tycker jag. Sverige hade ju förtjänat 1-0, tycker jag. Ganska lätt. Men Saudiarabien och Island vinner vi ju mot, så att Portugal är väl mer typ ganska svår match. Nu röstar vi det också. Sverige kan förlora med 6-0 på tisdag mot Holland. Och de kommer fortfarande att spela playoff. Holland behöver 7-0 mot Sverige. För att spela playoff. Något sånt var det. Och det känns ju nice. 8-0. Alltså även om det är... Luxemburg är inte ett sånt där topplag direkt. Men det är fortfarande inget sånt. Det är liksom inte Liechtenstein direkt. Det finns ju klassskillnader på Luxemburg och Liechtenstein. Alltså så. Och samma sak. Trinidad Tobago är ju fortfarande väldigt ifrågasatt. Även om jag inte ens levde då. Jag fanns inte! Det var tur det. För mina föräldrar var på den matchen. I Tyskland. De såg bara Trinidad Tobago. De skulle sett Paraguay-matchen. Men de sket i den. Eller de sket inte i det. Ja. De gjorde ett annat. Jag tror de gick på någon rundtur på Allianz, tror jag. Jag har ingen aning. Men Barca-match, det har jag varit på, det vet ni om. Och det är en bra match, även om, alltså... Inte jätte... Alltså, det är inte jätte... Det är jättemånga farliga lägen. Berg är nästan det farligaste hittills. Och sen kommer jag kanske börja göra bakvideos. Ingen aning varför, men jag tycker det är roligt att baka. Ja, men gud, vilken räddning det där var då. Halvlek, Portugal, Sverige 0-0 fortfarande. Så vi har alla möjligheter i hela världen att göra 1-1. Eller 1-0 menar jag. Och vi får till och med börja boll, tack. Bra. Ja. Domas. Eller? Jo! Är det Domas 1-0?
Shit, vilket fint mål. Durmaz, 1-0 Sverige. Shit, vad bra. Så jag med mål. Nu kunde Portugal inte hålla emot med. Jimmy Durmaz, minut 47. Så det är ganska... Det kanske var bra att vi gjorde mål nu, för det öppnar matchen lite mer. Nu kommer Portugal vilja gå offensivt och då kommer vi kunna kontra in en två kanske. Nu låter jag som om jag borde någon tränare. Men annars, Sverige känns som ett bra landslag. Förutom att Portugal och frisparken är ett hyfsat läge. Alltså, Ronaldo kommer ju typ försöka dunka in den. Åh fy, såg ni den? Om ni inte såg det så får ni spola tillbaks och titta igen på det där, för att... Det var Rabona. Det var det. Det har blivit mycket mer sådana Rabona frisparkar och skit. Eller sånt. Ja, tvåan sitter för Sverige. Ganska lite tid efter ettan satt Marcus Berg denna gången. Ganska likt mål från förra gången att han nickade in en retur. 2-0 Sverige. Om det blir för lätt kommer jag nog höja. Men det var rätt av Durmaz att testa och sen är det Berg som typ språngnickar eller vad man ska kalla det. Marcus Berg, om ni vet vilket allsvenskt lag det var han spelade i, för jag har inte riktigt koll på det när han, eller om han spelade i ett allsvenskt lag. Men har ni koll på vilket svenskt lag han liksom började sin karriär i? För i så fall skriv det jättegärna i kommentarerna. Eller så kommer jag googla upp det till nästa video. Jag tror jag gör det. Nästa video kommer nog vara antingen mot Island, det är ju mot Island eller mot Saudiarabien, för vi spelar bara en match i varje video. Ingen frispark om man är lite konstig. Oh, jag tänkte nästan säga 1. Alltså 2-1 Sverige. Reducerad som Portugal, men nixpix. Vi gör ju en bra match. Vi leder ju genom 2-0. Andra halvlek är utklassning, så att... Oj, oj, oj. 3-0 Sverige. Okej, jag tror jag kommer höja till proffs. Forsberg, vilket mål. Jag får nästan höja till proffs. Jag testar att spela proffs nästa match och ser om det blir för svårt. Durmaz, kolla passningen. Men Sverige är ändå ett bra lag, så inget snack om det. På tisdag ska jag först på här i HE på Olympia U21 som spelar EM-kval mot Malta, som vi ska se. Förhoppningsvis kommer Sverige vinna den också. Vi har nu 3 mål bara nu på en 25 minuter, så att, alltså i spelet, så att, det är ju bra. Och nu kommer säkert 4:an också. Berg. Jo, jag sitter. Eller? Nej. Åh, vad störigt att man inte fick mål på den. Portugal får in, alltså Portugal har inte haft en bra andra halvlek. Efter den frisbak som vi gjorde 1-0 ganska snabbt. Snyggt också, tycker jag. Ja, hörna, domaren. Ja, bra. Kom igen, Durmaz, bra hörna. Jag kommer om 3 sekunder. Så, då var det tillbaka. Och det står fortfarande 3-0. Som tur är. Alltså Portugal gör ju en ganska bra match fortfarande.
Och sen kommer inte, alltså de får bara inte in bollen. Vi har haft det med oss det här spelet och Olsen har gjort en bra match och det har hela Sverige gjort. Så vårt mål med den här turneringen är väl att typ vinna, tror jag. Jo, och så Berg och så 4-0. 4-0 till Sverige. Ja, jag får höja till proffs. Jag märker. Berg och vi har 4-0. Vilket fint mål. Kolla på detta inlägget också. Det är så himla fint det här inlägget. Rätt på bort det där finns Berg. Är det hans andra eller tredje mål i matchen? Det är hans andra. Ja, det var Forsberg som gjorde. Vad gjorde mål? Forsberg för mål? Ja, passningen. Ni får ursäkta mig för det där. Jag tror det är något där nere. Försök att typ ignorera det ljudet bara. Och fokusera på mig. Eller på Sverige. Jag tror ni borde fokusera på Sverige. Men alltså, jag tycker det är roligt att vi liksom kör in Sverige i VM:et nu. På en bra start ju. Sen vårt mål är ju självklart inte bara att vinna VM utan det är att göra snygga mål också. Men det här var roligt att vi gjorde något sånt goal of the tournament. Sen så får ni, nu måste ni ha detta. Ni måste inte. Men på riktigt, kollar ni på videon så vill jag faktiskt att ni inte är så lata. Bara gå ner i kommentarerna och skriv vilket lag just ni, eller just du, vill ha karriärläge med. Så jag vet det. Och Berg gör hattrick. 5-0 Sverige. Ett kopia mål nästan. Och 5-0 Sverige. Vilket mål. Jag spelar bra alltså. Hans tredje mål i matchen, Marcus Berg. Nej, men han är jättebra, Marcus Berg. Han är i bra form. 8-0 mot Luxemburg alltså. Ganska mång. Ja. Det där kan ni också ha hört. Vi fortsätter. Jag vill ju spela en match till. Vi spelar två matcher på en episod. Eller? I alla fall, det här är en startepisod. Vi har Saudiarabien nästa. Inställningar. Här ska vi sätta upp det på proffs. Nu mot Saudiarabien. Vi hörs i nästa video. Hej!